Välkomna till TJ-bloggen. Ja, då har jag börjat min APU-vecka, praktikvecka, på ett ställe som heter Junibacken, en förskola. Jag går då hos barn som är 1 och 3 år. Idag, det är lika bra att ta dagen, så började jag... Började 8:30 då, och så kom jag dit och hälsade på allihopa och barnen och så. Och så fick jag vänta lite innan min handledare dök upp. Hon tog mig på en liten rundvandring, kan man säga. Sen så gick vi in på kontoret och jag lämnade papper som hon skulle skriva på och lite sånt där. Sen så fick jag veta då hur många barn det skulle vara, och det är ungefär, ja, 6-7 barn ungefär. Ja, sen så satt vi på förmiddagen och pysslade, alltså vi pusslade med olika spel och så. Undrar hur många spel vi egentligen hade det. Sen så hade vi fruktstund och efter det tog vi ut stora duplobitar och lekte ut i hallen med dem alla. Sen så sov barnen middag och då hade jag rast. Och då satt jag och skrev rapport eller dagbok då över dagen som vi ska framföra sen till klassen. Så åkte jag hem och... tog lugnt i en halvtimme. Sen åkte jag och spelade trombon då. Och sen kom jag hem och åt mat. Och nu sitter jag här. Så det är dagen. Och sen kanske jag ska göra någon jäkla läxa efteråt. Detta. Och som ni ser under detta inlägg sen då, så har jag äntligen fått... tag i min laddare och den var hemma hela tiden, men jag hittade den inte. Så att nu ligger festbilderna ute då, eller några av dem. Som ni kan titta på. Och ja. Sen så har vi stora planer, kan vi säga, för bloggen sen. Men det kommer att visa sig för jul. Hoppas jag. Och då får det inte bli besvikna sen, när ni får veta det. Men säger jag inte, för vi har knappt bestämt oss. Det ska diskuteras imorgon. Ja, då får du ha det så bra. Så länge, så ses vi. Hej då.